Tegel och kakel och klinker det har ju alltid haft en, en helt naturlig plats i byggandet. Och lera, även i obränd form, har man använt jättemycket för byggande i historiskt sett. Det gjorde man i princip ända fram till 1900-talet då användandet av obränd lera i olika former mer eller mindre glömdes bort under en längre tid. Under forntiden så använde man lerklining till att täta, vindtäta och eh, se till så att husen blev, blev varma och sköna att bo i. Det har använts ända i stenåldern över bronsålder och järnålder. Och många gånger när man kom in lite senare i, i, i historien, till vikingatid, tidig tid medeltid, då bestod husen ofta av stolpkonstruktioner, där man många gånger gjorde här flätverk, där man eh, med vidjor flätade en, en vägg i mellanrummet mellan de stående stolparna. Och sen så täckte man utrymmet då med lerklining. Och det här var många gånger en, det man idag skulle kalla en, en, ett, en mager lera man använde för att den var lättare att gräva upp. Man använde alltså en lera som hade mer silt i sig. För den feta leran var, var ganska svårarbetad, den var tung att gräva och, och jobbig att bearbeta. Så när vi tittar på gammal lerklining så är det ofta ganska porösa bruk där man har mycket, mycket innehåll av armerande material men ganska finhackat som halm och boss eh, av olika slag, bråkavfall och skäktavfall och sånt. Eh, men väldigt lite sand. Så att det blir ändå en, en, ett ganska fett bruk, men med mager lera. Och det som är lite spännande här är ju att den här typen av väggar, de finns ju ofta bevarade idag i form av bränd lerklining. Så att när ett, ett sånt här hus brann upp om vi säger nu på järnåldern eller vikingatiden, så blev lerkliningen till tegel och har sparats i marken så att, så att arkeologer kan gräva upp den och, och se hur, hur lerkliningen såg ut med, med avtryck av videor och allt möjligt sånt i. Eh, någonstans runt år 1100 här i Mellansverige så blev det ett väldigt brott i hur man byggde. Man gick över från att bygga de här stolpverken som vi visade till att man började bygga liggtimrade hus. Och även där så fick lerkliningen en jättestor användning i och med att man till att börja med så lerklinade man igen mellanrummet mellan stockarna, det som kallas för såtar, det här mellanrummet som ni ser här. Och det brukar man också hitta i arkeologiska sammanhang när ett sådant hus har brunnit ner, för då ser man ett litet trekantigt tvärsnitt på, på lerklining och det förstår man att det har då funnits mellan stockarna i konstruktionen. Någonstans när man kommer in under 16 1700 talet så blir det mycket vanligare att man lerklinar hela väggen. Då blir hela väggen täckt med en slät puts. Och det var ju både för att få ett, ett vindtätt, en vindtät vägg, men också att få en slät för att kunna måla eller tapetsera på senare i tiden. Även här så är det ofta ganska magra bruk, de vi träffar på fortfarande. Där man har, har använt just en sån här mager lera, som man har bearbetat med enkla metoder och använt väldigt lite sand. Återigen, för att det var ganska svårt fortfarande att få tag på i många fall. Och så var det så lätt att bara använda det materialet man hittade direkt i marken. Så många gånger är de här äldre lerkliningarna, de kan vara ganska porösa och väldigt ofta har man därför huggit upp hack i väggen, i timmerväggen. Man har gjort upphugg med nyxa som har gjort att det här lite svagare lerbruket då kan få någonting att hänga upp sig på och fästa i. Och sen har man ju som sagt man ofta målat de här väggarna, och i det här fallet stänkmålat med en limfärg som är gjord med benlim, krita, vatten och pigment. Och så har man fått en, en fin färg som håller länge. Men när vi kommer in mot 1900-talet, då glömmer man i princip bort lerbruk som som material för att bygga med, förutom till exempel i kakelugnssammanhang, för där har man alltid fortsatt att använda lerbruk. Men någonstans här så blev lerbruk lite, det blev omodernt, det blev lite för folkligt kanske, det var inte det professionella materialet. Och det blev direkt utslaget av sånt som kalkbruk, cementbruk och så vidare. Och man började också med annan typ av byggande. Men nu börjar faktiskt lerbruket att få en klar renaissance på nytt av flera olika anledningar. Väldigt mycket för att det är ett sånt ett oerhört klimatsmart material. Man kan ju idag med bra hjälpmedel, med grävare, med starka planblandare, så kan du gräva upp en, en väldigt fet lera som har väldigt fina egenskaper. Och den kan du då blanda på ett maskinellt sätt och få ett med långhalm och med lite gödsel till exempel och få ett bruk som, som blir oerhört bra på att fästa på i princip alla underlag. Och det som är spännande just med, med en lerputs idag det är att det lirar så otroligt väl ihop med organiska material som till exempel trä. Eh, och, och det gör att, att man kan få lerbruket att fästa på alla ytor och det håller ytorna torra. Och det är det som, som är det fina med, med en lerklining idag. Och här har vi då visat lite olika typer av, av modern lerklining. För att idag har man ju också börjat få, göra leran till en handelsprodukt, där man framförallt i Tyskland har varit väldigt duktiga på att få in leran som ett byggmaterial bland andra, om man har standardiserat materialet och gjort det till en handelsvara och mera konventionell byggprodukt, om vi får säga så. Och så i det här fallet, så, så på den här väggen, så sitter det en porös träfiberskiva och på vilken som det är putsat ett fett lerbruk av uppgrävd lera. Och sen så har jag putsat här en, en färdig, eh, pigmenterad lerputs som är köpt på säck och, och som man inte behöver måla när ytan är färdigputsad. Men sen kan man också blanda i andra material i putsen. Den här mörkgrå putsen, här, den består av samma bruk som det här grundningsskiktet. Men här har jag blandat i samma mängd biokol som det färdiga bruket. Och biokolet, det fungerar som en koldioxidsänka där man binder kol i den färdiga väggen. Men det ger också en viss ytterligare effekt på det här med inomhusklimat och luftkvalitet. Och det är det som är lite grann grejen med leran, att den har en sån oerhört hög fuktbufferingskapacitet så att den tar upp väldigt stora mängder fukt ur den omgivande luften och den bidrar också till att hålla organiska material torra och ger en viss konserverande effekt på dem. Och det här är ju jättespännande i, i, i ekobyggnadssammanhang kan man ju säga idag, där man vill jobba med material som funkar väl ihop och som också ger ett, ett väldigt bra inomhusklimat. För det är så spännande med lerbruket att på grund av den här höga fuktbuffringskapaciteten och på grund av porositeten så så har en förmåga att ta upp både den här luftfuktigheten och koldioxid ur luften, men det kan också ta upp mycket orenheter i form av allt från formaldehyd till, till organiska lättflyktiga ämnen och olika partiklar i luften. Och det här har visats vid forskning att det är stora mängder av, av den typen av osunda material som försvinner från inomhusluften när man putsar med ett lerbruk.